Ve yapına göl sistere lan. Faragon'da. E oraya mı? İndi. Olemlere yine. Kolla da iki sniper. Ben bir sniper ha. Oh. Ska du eller jag köpa den? Du får. Jag ska prova innan tiden går ut på den. No! No! Jag vill köpa den snappen. Detonating Hawkeye. DVL9C. No! Nej! No! Vad kostar den? 2000, bara 9000. No! 9900. No! Får jag sälja? Oh ja, rätt så bra snap i alla fall. Ja. Oh. Gift. Fan! Ja, inte råd heller. Jag har nästan råd, ser du igen? Ja. Damn. Oh! Fan! Varifrån? Nu lämnar jag Nödingen och Änklingen och Älvingen, men mest Älvingen sitter på SJ-tåget mot Brås. Och Kalmar upp till Värnamo folkhögskolan. Där börjar min stora dröm med musik och teater. Älskling då. Hur så att jag ska bluffa på det snipen då? Ska jag ta bort? Ja, det är råd. Jag köpte det. Bra. Jag fick nästan... Jag fick sålt en eller två av mina bästa vapen egentligen. Oh. Jag fick offra mina vapen. Oh. Någon av mina bästa. Har du råd med den ens? Jag får hit. Jag väntar. Fan, vad dyr den var. Vi får nästa level, då kan vi... Konstigt att vi försökte att slå in på min. Konstigt att den kom på din. Om, ja, på nycklarna. Mm. Där är den. Ja. Oh. Jag hade precis råd. Ja. Oh. Titta hur mycket dollar kvar nu bara. 8552 bara. Ja. Oh. Wow. Den är ganska långsam i laddningen. Ja. Förresten. Vad är det? Där. Jo. Jo. Ah, du kan ta den. Tackar. Faktiskt. Nu ska jag se. Då tar jag ut den snipen jag har nu. Min special snip. Så. Förresten, är den låst? Det undrar jag bort. Ja, den var låst då. Men vem har markerat den? Ja, jag kom upp hit! Åh! Jag glitchar mig! Ja. Alltså, det kan låta galet, men... Ja. Jag glitchar mig, typ, när jag bara... Ja. Som här, och så flög jag bara upp till fläkten. Huh. Va? Det var typ en glitch där. Den är så jävla långsam. Med laddningen går det fort. Ja. Hmm.
funderar på om jag ska gå tillbaka till de andra staderna och kolla om det finns mer sådana här jägaruppdrag. Ja. Sådana här bounty board, du vet. Ja. Du vet sådana här. Ja. Just för det första... Firestone. Ja, det är den första då. Staden. Vi kollar här först. Här då, först. Sen nästa. Där alla bilarna är, du vet. Kolla där också. För att roboten sa på en viss ställe hela tiden att New Mission Bounty Board. Hela tiden. Nej. Nope. Firestone. Där nere. Där finns också en sån där. Vet jag. Vad är före? Skål. Skål. Åh, här du. Jo. Förstör bandit... fuel tanks. Close all... filled pipe valves. Around the luckiest... no sense. Besök the hunter... Nu sa han det igen. New Mission Bounty Board. Ja. Och recover the element artifact. Då får man explosion nummer 3 då. Hitta alla revolverdelar. Ja. Då får man sån vapen. Ja. Och en bazooka också. Döda Sahid Crawlers i race track racing. Ja. Ta den va. Hopp. Hopp. Hoppar du på mig? Med en bil. På fordonet. Hoppar och skuttar så snör det sprätt eller? Så som en sniper den här pumpran. Det ser ut som det. Här ska du vara. Man ska döda dem här. 50 stycken. Finns det mer ställen? Det är roligt. Splasha. En stor jävel. Lila skjul. Så. Ha. Ha. Två stycken. Tre. Nej, fyra. Vad är pris? En stor jävel. Är du?
åker ner. Här kommer boing. Bonk. Mycket sån här. Jaha. Dömma den. Ha! 2000 XP! Jobba. Ja. Det var svårstyrt den här. Titta vad jag fick. Vad fick? Jag fick den från spindlarna, de där insekterna. En sån, lila. Splash. Här då. Alltid får man ett enda XP. Mycket pengar. Jag fick en sån där. Ja. Av bara en sån här insekt. En lila. Jaha, vi är med såna. Eller orange menar jag. Ja. Så här. Eller splash. Alltså du. Snart är jag klar. Ja. Oh. Där kom det. Oj. Ett till. Splash. Jo. Oh. Alltså du. Nej, jag sa det. Miss. Är det delarna eller? Ja. Hopp in. Hoppa in. Hoppa in i kushitun. Splash. Sen om de har klattat in. Ja. Die death race. Ja. Death race, hashtag Borderlands. Åh! Vilken är det här någonstans? Är det så nära? Den var under dig då? Jaha. Oh. Så. Vad är det då? Jag ser den. Där. Där. Precis på din sida. Där skjuter. Ser du? Där. Ja. Ah. Kan jag ta? Jag tog den. Ja. Och nu då? Ah. Tror jag ser någonting där. Eller? Blinkar något där. Aha. Aha. Vänta lite. Det finns nog ett annat uppdrag tror jag. Det har något med att röra ja. Stäng av fuel pipe valves runt om Lucky slash Lashens. Hmm. Du kan inte ens gå in. Den är inte...
dit bort. Så. Eller så här. Det sprängde ingen. Nej, för att... Ja, det är en mina eller? Ja. Ja. Jag får... Jag har en till mina. Jag... Har du inte en? Aha, kolla här. Åh, där fanns. Jag kommer för en klippa. Oh. Det var den andra. Det är revolverdelen. Ja. Men nu är det här också. Men? Ja. Så. Nu... Ja. Jag bryr mig inte om ämnesmässan nu. Vad ska vi? Förresten ska jag ta det andra upp, tror du? Oh. Ja. En kvar. Vad är det? Jag visar här ju. Och en låda. Det såg ut som en låda. Ja. Men vad är den sista delen? Vi är så nära. Se inte den. Jag sa inte något. Ja. Jag ser den på taket där. Vilket tak? Vilket tak, Anders? Vad är det? Då skulle den glimma här ju. Vilket tak? Det ser ut som att den visar här. Men... Var den sista delen? Den visar så, men vad i... Jag börjar tänka om det finns en underpassage under jorden. Ja. Du vet en undergång under jorden, ja. Typ. Något sånt. Ja. Då, var hoppar du någonstans? Jag hoppar på den klippan. Se var jag står. Får gå runt och liksom här... Ja. Jag vet var under. Ja, se vad det är, så dricker jag kopp kaffe. Jag vet, det här var lite också klurig. Ja. Den här uppdraget i alla fall. Ja. Och hitta sista delen. Är den då? Jag tittade bara om det fanns någon undergång här. Ja. Men jag verkar inte se någon.
kan kolla på YouTube då, om den finns. Nej, nah, slösa inte tid på sånt nu. Den visar... Kanske där uppe. Väldigt klurig. Om vi inte är så får vi väl nog faktiskt kanske möjligtvis överge det upp, tror jag. Så länge. Får vi göra, Anders? Ja. För det här börjar ta lite lång tid nu faktiskt. Ja. Känns som det. Bara för just den sak. Och ser man där? Har ni pinnen som jag såg för mig? Försökte du lura mig, eller? Ja. Ja. Konstigt. Det står revolver barrel. Ja. Typ en tunna. En tunna? Ja, någonting. Oh my god. Vad hittade du den? Bilskroten. Den var där? Ja. Va? Wow. Tack för den då. Varsågod. Wow. Enough walking. Vi kör på det. Boom. Gasen. Boom. Hopp. Bilen går sönder i delar. Här var ett andra rör, alltså sant. Nu då, dit bort. Vad är den musiken? Ja. Ouch! Bilen blev sprängd. Här då. Gubbe. Jag tar röret. Jag tog den. Bra. Var den klar med?
Gud! Rensad! Ja, jävlar. Han flyger som F1. Nu förstör jag bandit fuel tanks. Ja. Mm. För det ska jag kolla på en grej jag fick. Ja. Vad sån var det? Ja. Va? Men jag kan... Det var han som... Men jag kan inte använda den här saken. Va? Det står, you cannot use this item. Du kan inte använda det här. Det går inte för människ. Konstigt. Om man får nästa level då? Om det funkar då? För den är för mig också. Ja. Det står ju Sire. Oh. Vad konstigt. Pew! Ja. Det låter så häftigt av den. Det var så nära. Jag tror det. Här. Ja. Här går man in, vet jag. I den här byggnaden. Här är massor sådana här äckliga insekter. Och jag kommer på det, Anders. Var redo. Ooh. En legendaris? Ja. Jävla insekter. Jasså du, tunna jävel. Tack. Så, den sprängde. Stötsar han granater? Ah, de stötsar bara för att det är ett trång utrymme. Oh. De stötsar han. Nu ska jag prova det. Ja, det är... Visar jag först en sötande. Vad gör du? Vapnet du köpte? Ja, det är en sån igen. Ja. Jaha. Ja, det är det som jag har ju. Ja. Nu. Mörkse. Ja. Ja. Wow. Han lekte mig hela tiden. Men döda en jävel då. Så är det. Nu är det en annan. Så svårt. Och nu kommer det ett annat vapen. Det är ovanligt, mycket ovanligt att se orange vapen på en sån här butik. Det har man aldrig sett på Borderlands 2. Eller hur? Första gången, eller hur? Ja. Och se orange vapen på en sån där vapenbutik där bara. This is amazing. Är vi klara nu, Kaido? Jag är klar, säger du då, Anders. Okej, Kaido. Okej, Kaido. Ja. Nej, baka dit. Tillbaka dit. Ja, tillbaka villekulla. Piss off. Vad är det så? Nej, men går inte! Släppte den? Bra för mig granskott. Ja. Tack. Tack.
Varsågod. Tack, Miss Pieu. Akaramba. Lid bort. Men! Fan. Den svänger. Är det här nere eller uppe? Där nere. Skitsamma. Jag parkerar här uppe. Vad sprängs? Jag glitchar med. Ja. Se. Jag glitchar med inte igen. Vad ser du? Nej, jag missar honom i huvudet. Fan, jävla glitch. Wow! Det är som fan. Det är som fan. Jag var där. Nu är den klar. Ja. Ah. Oj, sniper till. Men bum. Han på. Vad sa ni? Nej! Tog det? Ja. Oh my god. Här får du jävla badass. Fuling badass. Ja. Thank you. Tack, jag tar granatvapen och ser. Ja. Jag tjänar mycket pengar hela tiden. Ja. Som har råd med sådana vapen nästan. Ja. Så är snipen. Ha, vad mycket dollar kostar. Dit ska vi nu. Just det, vi är klara här, va? Alltid. Oh. Nästan allt. Nu är det bara den. Oh. Och det är uppe, ja. Ja, ah, jag går upp. Hej. Det är bara upp för här. Ja. Oh. Just det, ja. Det går en hiss ner under jorden. Ja. Och så möter man en slags boss också, va? Ja. Eller en miniboss. Hej då. Hej då. Flash. De är så lätt att döda. Ja. En sån här. Tack. Och en vapen. Tack. Headshot. Åh, oh, splash, ja. Fanns att de tar, går inte på mina... Wow! Vapen. Jag tror det. Men förbannat! Jag älskar dig, Juri. Är det här? Ja. Tryck du bara ner. Jag kommer. Bara kolla underifrån. Jag tror man kunde hoppa ner så här, men det kan man inte. För att det är en osynlig vägg. Ja. Jag kommer. Ja. Nästan påminner mig lite om den här piratbossen. Ja. Under masken. Alltså nej, min herra. Kasta en maskin. Och få granater. Jag har fortfarande explosion. Ja. Jag känner igen. Ja, jag med. Här. Jag behöver mer granater. Ta här. Eller ja. Jag har fullt. Ja, du har det. Pengar. Vänta lite. Anders. Åh, oh, där. En bazooka. Den sålde. Köpte jag. Jag tog och... Där var det.
Det var bättre. Nej, vad den var bättre. Det är en slags fall. Det är något till dig. Ja, men det är som det är. SMG-skada och det hela tiden nästa. Jag har en sån nu. Eller ja. Jag behöver ingen sån. Så. Här, två stycken. Men vad i hel... Den exploderar hela tiden. Ja. Ja. Jag känner alltid det här. Ja. Påminner mycket om, du vet, piraterna. Under masken. Du vet, vapenrummet där. Sån här symbol och märker du. Just det, ja. Kista. Det är de här ju. Guardian. De där. Något till dig, va? Jag tar dem bara. Vi har barns och krigen nu. De är snabba också. Ja, man, men den... Ta den. Ta den. Jävlar. Den, va? Anyone need help? Va? Du kan inte använda det här grejen. Men fan. Konstigt. Jag kunde använda den. Ja. Men jag kan inte använda den giften. Nej. Skönt. Ja. Ja. Ja, men jag ser här då. Är det explosion? Ja, men så då. Vänta lite nu. Sätter jag den där. Tillbaka så. Nej. Konstigt att vi inte kan använda. Ja. Då skulle jag ha level 3 på gift. Oh. Jag kan inte använda det. Ja. Är du redo? One, two, three. Lift off. Nu är det kväll. Ja. Eller gryningen. Jag behövde inte ens hålla på skjutknappen ens. En gång bara, trycker jag. Det är en sån. Ja. Automatiserad skjutning. Så. Häftigt, va? Ja. En sån skulle man ha... En sån här bazooka skulle man ha på rymdspelet och på tvåan. Ja. Ja, och du till pricken. Här har jag glitchat med.
Ja. Vad är det med mig och mina glitchningar? Jag glitchar hela tiden nästan. Ja. Nej, jag gillar det. Au. Fastna. Du glömde händer. Just det. Förstör Bandit fuel tanks. Stäng av alla vår pipe valves. Hitta alla revolverdelar. Oh, har man en revolver? Dör alla Seafit Crawlers racetrack. Och suka. Det var allt. Ja. Wow, nästan ny level. Är det en lösning? Get up! Fel håll! Ska du åka på den andra hållet? Vad gör du? Sitta i toaletten och skiter. Ja. Vet att du är offentligt nu och visar ut dig nu? Kan jag inte hålla dig så här? Nej. Håll med dig. Varför gör du det ändå då? Very nice. Åh, det är en asshole. Det är en asshole. Varför kom han där? Very nice. Om man står still där, då är det... Mm.